Smärta och svek var två lekkamrater till mig väldigt tidigt. Jag gick till min mormor och frågade henne om mamma och pappa dör, kan du ta hand om mig då? Hej och välkommen! Mitt namn är Tony och här kommer jag att dela med mig av min livsresa. Nu kör vi! Den 23 april 1963 lämnade jag moderskeppet och landade på jorden. Jag var ett sladdbarn. Det skilde 11 och 7 år mellan storebrorsorna och mig. När mamma och pappa träffades byggde de ett hus. Och jag växte upp i en röd stuga på landet några kilometer utanför en liten by som heter Dingtuna. De första 5 åren tillbringade jag nästan mer tid på lasarettet än hemma. Det började med förlossningen. Min kära mor älskade att åka slalom. Och när jag var ett litet embryo i hennes mage så vurpade hon och fick en smäll på sitt bäcken. När det var dags för förlossningen fick hon väldigt svårt med krystvärkarna. För varje gång de drog igång avbröts de av den här smärtan som hon upplevde då i bäckenet. Vilket gjorde att jag åkte ut och in ur födslokanalen, och när jag väl kom ut så var mitt huvud platt som en pannkaka. Och läkarna fruktade att jag hade hjärnskador. Men som en blåsfisk i slow motion så återtog mitt kranium sin naturliga form. När jag var 2 år, berättar mamma, det här minns jag inte själv, så satt jag på köksgolvet bredvid mamma och hon höll på att diska. Och jag blev blå i ansiktet. Jag hade sån tur så att pappas jobbarkompis var den som körde bil den veckan. Så det fanns en bil hemma. Mamma åkte in till lasarettet för mig. Det visade sig att jag hade tarmvred och de kunde inte operera av någon anledning. Så mamma höll i armarna, en sjuksyster höll i benen och sen byttes läkarna av och försökte knåda ut tarmarna då på rätt plats. Och höll på i timmar tydligen. Men när det väl var klart så hoppade jag upp i doktorns knä och började fråga om saker och ting. Vad är det där och vad är det där och vad är det där? Så nyfikenheten den fanns från första början. Och läkaren sa till mamma att det här kommer nog att bli bra, skulle vi säga. Någon gång i den där åldern fick jag helt plötsligt brännskadeliknande sår över hela kroppen. De smörjde med salva och linda in mig, så när mamma och pappa kom till lasarettet så såg jag ut som en mumie där jag låg där. Med 2 små hål för ögonen och munnen och näsan. Och sen försvann det, lika oförklarligt som det kom. Jag vet inte vad det var, jag är bara glad att jag inte själv antände. Sen kom något som blev inte så jävla roligt. Jag fick jätteproblem med öronen. Jag fick åka ut och in på lasarettet och då gjorde de så att det jag minns var att det kom en stor hand som tog tag i mitt huvud och ett slags spetsigt verktyg av något slag kördes in i mitt öra och sen så tryckte de hål och så sprutade ut det här varet ut på den här doktorsrocken, och det var så skönt när det lättade och samtidigt gjorde det ju jävligt ont att få det här sticket i örat, och nätterna var inget roliga. Jag kommer ihåg hur jävla ont jag hade, jag kunde inte sova. Det här är ett av mina första minnen. Jag var någonstans 2-3 år. Jag minns hur jag stod och höll i en spjälsäng och tittade och såg mina föräldrar lämna sjukhussalen och gå därifrån. Och jag skrek efter dem. Personalen hade sagt till mina föräldrar att vänder inte om, då blir det bara värre, utan gå bara. Ingen hörde mitt skrik och jag såg bara ryggtavlorna på mina föräldrar och de försvann. Smärta och svek var 2 lekkamrater till mig väldigt tidigt. Och sen vid 5 års ålder så bara la det av. Allting blev bra. Det var som att min kropp behövde tuna in med cellfrekvensen och sen helt plötsligt var jorden beboelig även för mig. Jag började plugget, jag var en clown ganska tidigt. Åkte ut väldigt ofta. Mellanstadiet gick jag i Dingtuna kyrkskola och där blev jag förälskad. Men jag var chanslös mot hennes man som gjorde henne gravid gång på gång. Istället fick vi en vikarie och så var den förälskelsen över. När jag var 10-11 år så blev min pappa väldigt sjuk. Började han åka ut och in från lasarettet och opererades. Till slut kunde han inte opereras något mer. Skulle det hända då att han fick det här igen, det var någonting i magen han hade, så skulle han liksom stryka med. Så det där var ju en jävligt påfrestande situation för mig att hantera. Jag gick till min mormor och frågade henne om mamma och pappa dör, kan du ta hand om mig då? Och då skrattade hon och sa, men de ska inte dö, det kommer att gå bra, Tony. Mormor var klippan som alltid fanns där och hon betydde väldigt mycket för mig. Jag växte alltså upp i ett
jätteidylliskt och fint hem. Mamma och pappa älskade ju platsen där de hade byggt sitt hus. På våren planterade de i rabatterna och när sommaren kom då kunde man äta smultron, jordgubbar. Jag åt gröna ärtor så jag fick ont i magen. Plommon, de planterade potatis, morötter, broccoli, purjolök. Det var ju fantastiskt att springa omkring där som liten i det där överflödet. Praktiskt sett fanns allt. Det låg en liten våtmark alldeles bakom oss och den dämde farsan upp på vintrarna. Och sen så frös det till is och vart lite högre vatten här så kunde vi lira hockey och han satte upp någon belysning. Och på somrarna han fixade till ett nästan fullstort mål med nät och allting. Det var jättekul. När jag var 7 år började jag spela i byns fotbollslag, Dingtuna GIF i division 5. Och det var fostrande. Jag fick lära mig att vinna, jag fick lära mig att förlora. Jag fick lära mig att samarbeta i grupp och framförallt ha kul med polarna. Jag hade alltid mat på bordet och jag hade alltid tak över huvudet. Det var mer än farsan hade haft. Han hade ganska tuffa tider när han var ung då.